Utrikespolitiska institutet. Jag heter Anna Jagfeldt och är direktör och ska idag moderera den här diskussionen som vi ska ha om Egypten. Igår så utnämnde ju militärrådet i Egypten en ny premiärminister. På måndag verkar det fortsatt som det. Man kommer gå vidare med allmänna val i Egypten. Samtidigt så är det då hundratusentals människor som demonstrerar på befrielsetorget i Kairo. Man har då använt det här ganska nu kritiserade uttrycket med den arabiska våren. Och om man ska fortsätta med det uttrycket så är det den frågan vi kanske ställer idag. Är det då en egyptisk höst vi går emot? Men vi har flera stycken experter här som ska försöka berätta lite grann om vad är det egentligen som händer nu i Egypten? Och vad är det för någonting vi kan se framför oss i utvecklingen? Och de som vi har med oss idag, det är Per Björklund som är journalist och författare. Och Per kom ut med kanske årets mest vältajmade bok som heter Arvet efter Mubarak som kom ut i år i mars. Så han ska berätta lite grann om det. Och vi har också Nathalie Dessert som är rådgivare här på institutet. Och Magnus Norell som är forskare här, forskningsledare här på UI. Och båda två har en bred erfarenhet av Mellanöstern. Jag tänkte skulle börja lite grann med dig Per. Det är många som säger nu att det är väldigt mycket av det gamla, att det är väldigt mycket av Mubarak-regimen som fortfarande är kvar. Kan du berätta lite grann om hur du ser på det här och vad är det som har hänt egentligen sen vi såg senast i mars? Ja, jag är lite hes så jag kommer att använda den här mikrofonen. Jag ska börja med att säga att den arabiska våren, problemet med det uttrycket är ju just att det automatiskt leder till frågan har den här våren följts av en höst. Alltså det låser fast vårt tänkande som en del kritiker redan har påpekat. Mubarak-regimen. Man ska komma ihåg att den här regimen, stommen i den här regimen har varit militär sedan 1952. Jag var ganska förundrad i våras över hur många som verkade liksom se den egyptiska militären som en möjlig då ledare för den här övergångsperioden till demokrati. När det har varit i princip en militärregim med en civilfront sedan 50-talet. Och militärrådet, de här nästan 20 generalerna som sitter i det här rådet, de har ju samtliga kommit till sina positioner därför att de har varit lojala mot Mubarak. De har handplockats av honom och därför att de har varit obrottsligt lojala mot honom. Och de är egentligen kärnan i den här regimen. Så sedan 11 februari i år så har Egypten i praktiken styrts av en militärjunta. Och den här militärjuntan har dikterat villkoren för den här politiska övergången över huvudet på både folket och den politiska oppositionen. Och oppositionen och partierna har ju i de flesta fall accepterat det här. Trots att de har haft stora invändningar mot till exempel planeringen, tidpunkten för valet, över vallagen och så vidare. Och de har gjort det inte för att de tycker att militären har en bra plan för det här, utan för att de är rädda att stöta sig med militären. De tror att man måste gå gradvis fram här, att först få en valregering för att sen gradvis kunna trycka tillbaka militärens makt. Det som händer nu är ju att ungdomsrörelserna och stora delar av folket, de har tröttnat. De tror inte att den här strategin kommer att fungera. De tror att det krävs att bara gatuprotester och att en bredare våld kan tvinga militären att lämna ifrån sig makten. Så det är egentligen det som händer nu. Men förutom militären så har den här regimen bestått av andra pelare. Och en av dem är det maktpartiet NDP som upplöstes efter revolutionen men fortfarande lever kvar både i form av liksom informella nätverk och i nya partier där deras medlemmar ställer upp i valet. Men också genom att många av deras medlemmar har gått in i andra gamla oppositionspartier som Liberala Al-Waft och även nya liberala partier. Och trots att det nu utfärdades en lag i veckan som sägs utesluta NDP-medlemmar från valet så kommer de att kunna ställa upp. För att verkligen utesluta en medlem av Mubaraks parti i parlamentet så krävs en väldigt utdragen rättsprocess där man slår fast att just den här personen har varit inblandad i politisk korruption. Och med tanke på hur lång tid rättegångarna mot Mubarak och hans andra då medlemmar av regimen har tagit nu så kommer det här bli en väldigt svår process att faktiskt utesluta någon från
Den tredje pelaren i regimen har ju varit säkerhetspolisen och säkerhetsapparaten. Och som har flera olika grenar och institutioner, och det är väldigt ogenomträngligt och egentligen svårt att veta hur exakt den är uppbyggd, men det råder inget tvekan om att den i stort sett finns kvar. Trots formella beslut om att upplösa säkerhetspolisen och ersätta den med en ny organisation med ett nytt namn, så är det samma personer som finns kvar där och samma tänk. Och de agerar kanske inte så öppet idag, men de finns ju utan tvekan där i bakgrunden, och många misstänker dem för att ligga bakom en del incidenter, våldsincidenter som har inträffat i Egypten på sistone, just för att skapa kaos och sabotera den här utvecklingen. Hur mycket av det som är sant är ju omöjligt att veta naturligtvis, men de finns där. Och en person som har egentligen helt försvunnit från strålkastarljuset sedan Mubaraks fall, det är ju Omar Suleiman, chefen för den militära underrättelsetjänsten, som egentligen inte alls har diskuterats eller gjort några uttalanden, men han finns ju där på fri fot, och många egyptiska kommentatorer och aktivister anser att han i princip fortfarande i bakgrunden utövar en väldigt stor makt. Dels genom att kontrollera underrättelsetjänsten fortfarande, dels genom att han tros ha väldigt mycket information och uppgifter och bevis mot alla möjliga makthavare i samhället som han kan använda för att utpressa dem och så vidare. Så det finns väldigt många olika krafter här som fortfarande i högsta grad har både förmåga och väldigt starka motiv för att bromsa utvecklingen mot demokrati och för att sabotera den här revolutionen. Och det handlar ju, som man kommer ihåg, om i militärrådets fall, om att de här generalerna är korrumperade från tåspetsarna. Och alla vet det, men ingen säger det, därför att man vill inte utmana det här militärrådet. Men de är ju naturligtvis rädda för att de, precis som Mubarak, ska avsättas och åtalas för korruption. De har allt att förlora på att en civil regering, eller att en regering kommer till makten som med folklig legitimitet, som faktiskt kan börja ta itu och börja nysta de här sakerna. Jag tror att det får räcka så fortsätt. Ni kanske hör. Om du skulle säga... Använd gärna mikrofonen så kommer du in här. Om du skulle säga vad det är för någonting som skulle behövas för att det skulle kunna bli ett tydligt avbrott med den förra regimen. Vad är det för någonting? Du har pekat på att det är mycket som är kvar. Egentligen låter det mest som att det är Mubarak bara som har lämnat. Men vad är det för någonting som skulle kunna vara viktiga indikatorer på att man faktiskt har gjort ett avbrott med den tidigare regimen? Trots att väldigt mycket handlar om militären nu, så är ju ett väldigt viktigt steg att reformera just inrikesministeriet och säkerhetsapparaten och polisen. Alltså, det är någonting som faktiskt också är mer realistiskt att på kort sikt att en vald regering skulle kunna göra. Så det, man kommer att möta motstånd, men inte lika mycket motstånd som om man försöker liksom frånta militären dess väldigt starka positioner i egyptiska samhället. Och det är väldigt viktigt för att återupprätta medborgarnas, egyptiernas förtroende för regeringen, därför just polisens brutalitet och övergrepp och rättslösheten som många egyptier upplever är ju en av de stora faktorerna som faktiskt låg bakom den här revolutionen. Om vi fortsätter att prata lite grann om det här med militären. Militären är ju då de facto, inte bara de facto, det är ju de som idag styr Egypten. Och samtidigt så är det ju så att militären har, det är lite av en dubbel fråga också, kanske för väst. För att militären ses ju också av många som kanske den faktorn som är den stabiliserande faktorn fortfarande i Egypten. Och att det är många som talar om att utan militären så kanske antingen blir någon slags islamistiskt totalt övertag i Egypten, eller att man kan prata om att det kanske utan militären finns en anarki. Skulle du kunna prata lite grann och reda ut lite grann, Magnus, kring militärens roll och också kanske lite grann om hur vi härifrån ser på militären och bör se på militären?
brasklapp då först och främst. Allt ni hör här bör ni kontrollera ungefär en gång i timmen fram till valet. Vi andra är snabbare. Det kan ju vara bidra åsikt eller för sig. No pun intended. Jag skulle börja med att säga, undersöka det som Per sa här, att det här faktiskt har varit det. Hur kan man vara överraskad över att militären har en roll den har? Det har varit så, och jag skulle nog faktiskt vilja säga att det vi såg i februari mars var mer en militärkupp än en genuin folkrevolution. Militären var väldigt snabb med att fånga upp det här och på något sätt försöka kontrollera utvecklingen. Och det är inte, det många kritiker i Egypten säger också är ju det att om man inte ser upp här så kommer man att få en pakistansk situation där militären, redan nu har militären en stor ekonomisk roll i Egypten också. Kontrollerar allting från cementfabriken till resorts i Röda havet. Och bara där finns det ju ett intressant ett incitament för regimen eller för militären att hålla kvar kontrollen. Så jag håller med Per om den något pessimistiska situationen här. Jag tror att militären ogärna släpper det här, den här rollen man har. Och lite av det kan man också se i hur den här vallagen har skrivits. Alltså det är en väldigt utdragen process. Den är user unfriendly skulle jag säga, som någon skrev någonstans. Den ska ta lång tid. Det är uppdelat på både val i majoritetsvalkretsar och proportionella val. Och valen i majoritetsvalkretsar som gäller en tredjedel av platserna då. Allt under förutsättning att det här faktiskt kommer att bli av, vilket inte riktigt heter. Men en tredjedel av dem och de platserna ska väljas i majoritetsvalkretsar där någon måste vinna. Får ingen egen majoritet då blir det omval. Så att det finns en enorm mängd möjligheter att manipulera det här systemet, och det är naturligtvis därför det finns här. Det här var ju väldigt utmanande. Sen är det också det att den roll som militären har givit sig själv och själva konstitutionsarbetandet är också utsatt för rättmätig kritik. Och det går ju naturligtvis också ut på att man vill fortsätta behålla kontrollen. Den här rollen också som på din fråga här om jag tror att militären i Egypten, åtminstone det styrande skiktet, i väldigt hög utsträckning försöker förmedla bilden att utan oss blir det kaos. Alltså man har varit väldigt medveten att tala om att om ni inte stöder oss, då ska ni få se på Abba. Och den bilden är man väldigt noga med att fortsätta förmedla. Jag har lite beroende på vem man talar om här, så en del är säkert övertygade om att de har den här rollen. Att de är det yttersta skyddet mot någon form av kaos. Men det är i huvudsak en sån hydra nu i Egypten, så att det finns så mycket intresse både politiska och ekonomiska, så att jag tror att det är pragmatik som styr väldigt mycket av det här. Några av generalerna var ute här och bad om ursäkt då, till exempel för dödsfallen under helgens demonstrationer, till exempel. Dock inte Tantawi. Så att jag tror att man försöker att hantera den här situationen så att de här valen ska genomföras då på måndag. Eller börja genomföras på måndag. Men jag tror att egentligen oavsett, om man skulle skjuta upp det, som ju då en del säger, så rent högt sett från ett statsvetenskapligt perspektiv så vore det nog ganska smart. För att ha val i den här situationen är inte det mest begåvade man kan tänka sig. Men det tror jag inte kommer att hända. Jag tror att det kommer att bli val. Men om man har det så kommer man alltså sätta sig i en situation där det här blir en väldigt utdragen process. Och det kommer att, precis som Per var inne på också, det kommer att ge utrymme för personer som man kanske inte skulle vilja ha i det här i parlamentet, som kommer att kunna åla sig in på olika sätt. Och det tror jag är lite av syftet, därför att de krafter som idag de facto styr och de krafter som i fortsättningen vill fortsätta styra kommer att finnas kvar, de finns kvar, de har inte blivit ut i någon högre utsträckning. Så att det som blockerar en någon form av genuin utveckling i en sann demokratisk anda är väldigt starka krafter som jag idag i alla fall har lite svårt att se hur man ska kunna komma runt utan vidare. Och som vi också såg då här de senaste dagarna, så det här avtalet då mellan muslimska brödraskapet och militären är också en del av det här militärens försök att, så att säga, behålla sin egen position här. Och då försöker man skaffa sig ett avtal med den som man bäst tror kan
kan gynna denna fortsatta utveckling. Om det här håller, det är jag lite mer osäker på. För att det är mycket möjligt att brödskapet backar på det här avtalet eftersom kritiken är så stor. Men poängen är snarast att man gör det man behöver göra, så att säga, för att behålla makten. Som en sista poäng då, så kan man också säga att när det här skedde i februari mars, när den här revolutionen eller militärkuppen ägde rum, ett av skälen till att det gick jämförelsevis oblodigt till, jag menar 800 döda är inte så himla oblodigt kan jag tycka, men jämfört med många andra länder i regionen så var ju det berodde ju också på att de här högofficerarna militärerna var just utbildade i väst, framförallt i USA. Någon kunde plocka upp en mobiltelefon och ringa och säga hallå, nu är det liksom dags att lägga ner det här och byta. Och det tror jag var ett bidragande orsak till att det gick som det gick. Men the backside, the flip side av det är ju då också att det kan finnas en ovilja från väst att faktiskt trycka till och sätta tryck på militären av precis just det här skälet. Och det är ett dilemma som jag inte tror kommer att lösa sig på kort sikt. Så det dilemmat kommer vi att få leva med ganska lång tid. Du säger att valen börjar nu på måndag. Skulle du bara kunna lite snabbt säga vad är det som är tanken liksom, i vallagen? Och bara gå igenom det. Vad är det för steg som man kommer se framför sig här nu i tanken? Till att börja med då så ska den här parlamentsvalen då vara klara någon gång. Nu har ju man ju skjutit fram det här till januari, har man sagt. Och då som sagt, en tredjedel av platserna ska delas i majoritetskonkretsen, två tredjedelar i proportionella val. Men där har man också sagt att en viss mängd av platserna i parlamentet har låsts för, som man säger, bönder, arbetare och professionals. Och det betyder att, till exempel så betyder det att väldigt många av de unga aktivister som har väldigt tongivande under februari mars förmodligen inte har en chans att komma in i parlamentet. Därför att de kommer att hamna så långt ner på listorna så att de aldrig kommer in. Och det tror jag också är medvetet att man också. Sen efter då det här parlamentet är valt så ska man då tillsätta den här konstitutionella församlingen som ska skriva en konstitution. Först så sa militären att det ska vara 100 personer. Först sa militären att vi ska utnämna 80 av dem. De 20 andra kan parlamentet få välja. Då så kritiserades då de för det, därför att i mars så var det folkomröstning, eller någon form av folkomröstning i Egypten, där man beslöt att det är parlamentet som ska skriva konstitutionen. Det här, och det är det militären nu försöker backa lite på, och en del andra politiska partier, en del av de liberala partierna blev plötsligt oroliga när man insåg att det kommer att betyda förmodligen att muslimska brödraskapet är de som kommer att vinna det här valet, de kommer att få flest röster, de kommer att ha störst inflytande att skriva konstitutionen. Det vill vi inte. Så då har man den intressanta situationen att säga, illiberala liberaler gör gemensam sak med militärregimen för att stänga ut det muslimska brödraskapet i det här fallet. Så att det är en riktigt krånglig situation. Men sen så ska då, först var förslaget att presidentvalet ska hållas 2013. Men nu har det flyttats fram till i juni 2012. Enligt, återigen, det här är väldigt dagsfärska uppgifter. Alltså. Så det här kan ändra sig massvis med gånger. Men den senaste uppgiften är att i juni 2012 så ska presidentvalet hållas. Så ungefär, så är gången nu som det ligger just nu. Man kan säga att en av anledningarna till varför det är så viktigt när presidentvalet hålls, det är för att det är då man har sagt att man ska gå över till civilstyre. Precis. Så att det är därför det här med presidentvalet. Mm. Exakt. En annan fråga är ju att det är ändå så att det är USA ganska mycket som finansierar den egyptiska militären. Vad säger amerikanerna om det här? Ja, inte mycket just nu. Alltså, man håller sig, försöker göra sig så osynlig som möjligt, skulle jag kunna påstå. Därför att man har inte något direkt inflytande längre. Det är 1,2 miljarder dollar varje år som egyptiska militären får i USA, har fått under ganska lång tid. Och det är ett dilemma som man i USA diskuterar kan lova väldigt mycket. Därför att å ena sidan så innebär det en ganska kraftig möjlighet att påverka. Och å andra sidan då, om man plötsligt stryper det här, vad får vi då? Ja, det är ingen som har en susning om. Så att dilemmat kvarstår, så att säga. Ska man så att säga, jobba inifrån och försöka påverka militären genom att hota med att tyst och stilla då, hota med att strypa om man inte gör sig eller så. Eller ska man låta så att säga, egyptierna själva lösa det här utan att säga någonting? Och jag, det
Obama-administrationen lutar åt det just nu. Alltså man försöker göra så lite som möjligt. Och inser att man, vad man än gör så kommer man att kritiseras från någon sida. Av uppenbara skäl så att säga. USAs inblandning och inflytande ska jag säga. Det har varit av gammalt märke. Handelsmässigt och militärt. Eller, ja, militärt då. Och med det dilemmat kommer man att få leva med återigen ganska länge. Men USA har tagit backseat nu skulle jag påstå i den här processen. Och väldigt medvetet så. Om vi då går vidare och tittar lite grann på den nästa stora maktfaktor då i Egypten och de som antagligen då kommer vinna det här valen ifall man nu väljer att genomföra valen, då är det muslimska bröderskapet. Och vad är situationen där helt enkelt, Nathalie? Precis, det jag tänkte bara visa först är liksom, det är det här, den här uppdelningen någonstans som gäller i valet nu. Det handlar om splittrade liberaler som gärna skjuter upp valet. Vi har militären, det där är Tantawi, General Marshall Tantawi. Och längst ut här har vi Freedom and Justice Party, det muslimska brödraskapets politiska parti. Det grundades i mars. Och så att det här är den stora uppdelningen och de enda som i dagsläget verkligen vill ha ett val nu på måndag är ju muslimska brödraskapets Freedom and Justice. Och just det här, det som Magnus sa om att militären plötsligt ville backa på vissa ganska grundläggande punkter. Det är alltså det som har fått folket ut på Tahrir Square, Frihetstorget igen. Och de första som gick i första läget, första raden då, i första omgången var faktiskt Muslim Brotherhood. Och det var därför sen som Muslim Brotherhood fick det här avtalet med militärregimen. Så att de är lite ambivalenta i dagens protester, för idag är de på väg ut igen. Efter fredagsbönen så har man kallat då till Million Man March igen på Tahrir-torget då. Men jag tänkte prata lite grann om också det här bara grundläggande vad gäller valet. Det är 50 miljoner väljare, 14 liberala partier, 8 islamistiska och sen så tusentals oberoende kandidater. 50% av 20, alltså då, det vill säga 25 miljoner väljare har vi faktiskt ingen som helst aning om hur de kommer att välja. Det är det som är så spännande, ingen vet. Det är därför de politiska partiernas plattformar ser så väldigt, väldigt suspekt lika ut. Därför att, ja, men de vet inte heller vad folket egentligen vill ha. Det är ingen i hela världen som vet. Opinionsundersökningar, visst, det kan visa till en viss del, men det är först när de står där i valurnorna som vi får veta. Vi vet inte. 25-30% enligt en senaste Gallup-undersökning kommer att rösta på ett islamistiskt parti. 70% av dem kommer att rösta på muslimska brödraskapet. Så hur den är så är muslimska brödraskapet en väldigt stark kraft. Så här ser deras emblem ut. Och det är verkligen väldigt spännande just nu i Egypten för att Monty Pythons gamla Life of Brian, det är ingenting de här, vad heter den, Judea, Samaria, Party Against, det är ingenting jämfört med det som händer i Egypten idag. Så att bara muslimska brödraskapet har redan delats upp på tre politiska partier. Freedom and Justice Party som är det största, det var det första egentligen, det officiella. Sen hade vi Al-Wasat som då är lite mer liberalt islamistiskt parti. Och Egyptian Current Party som är några av de här unga muslimska brödraskaparna som ganska tidigt redan på Tahrir Square valde att vi vill inte, alltså, den splittringen, så att det är den unga generationen muslimska brödraskapare som är på den här Egyptian Current Party. Sen har vi då också salafister som ju är då, vad ska man säga, ännu mer bokstavstroende trogna. Och det finns då ett antal, här har jag tagit de fyra största salafistiska partierna. Och då kan ni kanske lägga märke till ett Al-Gama Al-Islamia som ju låg bakom då mordförsöket för Sadat. Har också ett politiskt parti numera. Så salafisterna har gått ut och får numera även har vi politiska partier. På ytan så ser de flesta lika ut, förutom salafisternas parti, för de säger då att självklart ska vi ha en sharia, eller det ska vara en sharia då, inte ett civilt samhälle. Men de liberala partierna säger att de vill ha islam i konstitutionen också, och Freedom and Justice då, Muslim Brotherhood-partiet, säger att de vill ha en civil stat. Och det finns en ganska naturlig förklaring till det. Ett, som sagt, ingen vet vad väljarna egentligen vill ha. Så det är bättre att ligga lite någonstans där i mitten. Nummer två, så står det ju, alltså enligt egyptisk lag så får man inte
blanda in islam i grundlagen eller konstitutionen. Så att, ja, det är därför. Här har vi min Essam El Erian som är numera vice ordförande i Freedom and Justice Party. Och jag hade hit honom faktiskt i mars till ett annat institut för att diskutera hur han såg på religion i politiken. Och det var på Idea, så vi hade en 2 dagars session om hur han såg på det. Så att, ja, det var väldigt intressant faktiskt att komma så pass nära. Han har ju suttit med själva muslimska brödraskapet sedan 60-talet, suttit i fängelse kanske 20-25 år på sin tid. Och, men är nu då talesperson och vice ordförande. Och i muslimska brödraskapet, man får inte vara både muslimska brödraskapet och Freedom and Justice Party person samtidigt. Så att han är alltså vice ordförande då i det politiska partiet och en av grundarna till det. Och det intressanta med det som vi nästan pratade mest om, var just det här att han, då, alltså för det första ska jag bara beskriva honom att han är väldigt, alltså en intellektuell, kan sin europeiska historia framförallt, sin västerländska historia, det är ingen som kan slå honom på fingrarna där och han tar gärna upp det och hänvisar till olika källor. Han är väldigt vältalig, karismatisk och ja, vad ska man säga, en bra talesperson, man säger så. Ni ser märket också i pannan så att han är en god religiös, han ber väldigt ofta, då får man märken i pannan. Och det intressanta, det som vi nästan kommer att prata mest om var ju då det här med att alltså rädslan här i väst är ju för islamisterna, det är vår största rädsla. Det vet ju de om. De har sett hur det gick för Hamas i Gaza. De vet, vi har Algeriet någonstans 91 i bakhuvudet. De vill inte ha majoritet i parlamentet. De vill vara ett oppositionellt parti. Och det har hela tiden varit med. Så det mesta vi pratar om, så här, men vadå om nu folket vill ha, alltså i en demokrati så är väl det som folket vill ha, har ni inte då ett ansvar att alltså göra så som folket vill? Det är ju inte så en demokrati. Nej, vi vill mer ha en... Ja, det är mycket lättare att sitta i opposition än att ha ett helt ekonomiskt paket, ta hand om de gamla. I och för sig, man ska vara ganska bra på just den delen. Men de vill inte ha det ansvaret och de vill inte bli utfrysta av det internationella samfundet. Så att just med Hamas-Gaza-exemplet så är de, nu har de sagt att de bara kommer ställa upp i hälften av valkretsarna, vad jag förstår. För att de vill inte ha den här enorma majoriteten. Så att deras rädsla är precis det motsatta mot vad vi har. De vill inte ha majoritet, så som när vi diskuterade det här i alla fall. Så det är Sam. Och jag tänkte beskriva lite grann muslimska brödraskapet då. Det här är deras webbsida. Den finns på engelska. Den heter Ikhwan Web. Och det här var det precis, muslimska brödraskapet säger att man inte ska gå till heligt krig. Som salafisterna då, i och med Al-Qaida, när bin Laden dödades, så var det just den här diskussionen mellan Muslim Brotherhood och salafisterna. Så den här webpagen, ja, det är nyheter som de uppdaterar, det är en väldigt alltså, välsmord organisation kan man säga nu. Den är ju otroligt gammal, har funnits på plats väldigt länge. Och är både modern och traditionell kan man säga. Deras styrkor, Muslim Brotherhood kan man säga, omfattande socialt arbete förstås, skolor, sjukhus. Enligt den muslimska zakat om man ska ge, eller välgörenhet. De har en lång tradition, alla känner till dem. De finns överallt. Deras maskineri är ju ännu mer effektivt eller på vissa nivåer än vad militären ser ute i landsbygden. Alltså de har ju förgreningar ända ut. De vet precis hur man ska hantera det, för att de har ju så lång tradition av att någonstans verka i det tysta med sitt maskineri. De har ju varit förbjudna under lång tid i Egypten då. Unik maskineri. Och sen så massvis av arbetskraft kan man säga. Och om några timmar så är ju fredagsbönen över. Då, sen alltså någon var 3-4 veckor tillbaka så står man alltså utanför varenda moské i Kairo, särskilt i de fattiga förorterna. Alltså Muslim Brotherhood-personer och Freedom and Justice. Och sen så tar man med alla som kommer ut ifrån moskén och går på sån här demonstrationer till de fattiga kvarteren. Alltså, så man fångar upp dem direkt ifrån moskén, går ut till de här små alleys där man inte ens kommer med bilar, där det då skanderas sånger till slut, de 10 000 någonting sånt, och väldigt så entusiasm och så, och tar folk i hand och det kan de göra. Alltså, det finns ju inget annat politiskt parti som kan göra det här, för att de här är så många och de kan fånga massorna från då, de muslimska eller religiösa. Så att det är deras styrkor där kan man säga. Plattformen då, den politiska. Nu, tyvärr så är den på engelska, men det är för att jag tog det från deras hemsida helt enkelt.
Och här kan man ju se, nu har jag valt ut dem som hanterar islam och religion förstås då. Islam as a state religion and Islamic law as the source of legislation covering all aspects of human life. Sen har du då Supreme Constitutional Court, the right to oversee legislation, så att det ska passa ihop med islamiska eller muslimska principer då. Supporting the goals of Islamic law in governance with the understanding that non-Muslim will be under their own laws in terms of personal status. Så att, de har ju klart en religiös framtoning, även om han under våra två dagars sessioner vet ju precis vad västerlandet vill höra. Så nej, vi ska inte blanda ihop, tyckte han, och vi ska inte ha sharia. Och så var frågan, vad är sharia och den diskussionen? Men här står det i deras plattform att jo, men det är faktiskt enligt religiösa principer. Sen, det här är också en av deras grundläggande, ska jag säga. Ja, spreading the deepening and the concept of values of Islamic law in Egyptian society. Man ska sprida den religiösa. Här har vi också lite intressant, för jag tänkte att det här är avslutande ord. Ja. Så, det här säger de om, alltså angående då, därför att hur den är, så muslimska brödraskapet som kraft i Egypten har ju redan framtvingat vissa politiska, vad ska man säga, resultat. För att det är väl typ av de partier, ska man säga, som mest engagerat sig i Palestinafrågan, som ju är väldigt, väldigt viktig för folket, för de vanliga. Tror vi? Vi vet ju inte, eftersom ingen vet vad 50% av de som kommer att rösta tror. Men många misstänker ju det, va? Och så därför har man då också i plattformen då, affirming a need to confront the aggressive and expansionist Zionist entity, Israel, betyder det. Och sen så då att fredsfördrag, för det är det många pratar om, Israel, Egypten, va? De säger att ja, men vi ska ha en folkomröstning om det. Så det står inte skrivet i sten, ja, om Muslim Brotherhood nu får den makt de vill ha, men inte att. Supporting the Palestinian right to self-determination, return of all refugees and Jerusalem as the capital. Så att för alltså från ett palestinskt Gaza-perspektiv kan man ju säga att då Muslim Brotherhood med sina band till Hamas har i alla fall gett Hamas en ytterligare styrka. Och enligt vissa, fredsfördraget mellan Hamas och Fatah var egentligen därför att Muslim Brotherhood krävde det i deras förhandlingar med Hamas. Hamas skrev under på väldigt kort tid. Det finns olika narratives om det, men det är en av teorierna. Och likadant Shalit som dyker upp ur ingenting var ju egyptisk medling, men det är också Muslim Brotherhood någonstans med vattnet. Så det var väl lite grann det jag ska säga. Nej.